Hej igen, nu ska vi bygga vidare här. Det är jag och Multisoter. Multisoter, aldrig hört det uttalet kan jag säga. Nej. Men Hallis var ju med sist, men vi får väl se hur det går med han. Om vi hittar på han. Ja, här hittar jag lite får, men vi har ingen sax. Det var ju dumt. Jag hittar, jag ser järn. Oj. Du ska leva farligt. Hitta ett sånt här typ gruvschakt. Nej, inte gruvschakt. Jag vet inte vad de här heter. Men det är reva. Fast att den är under jorden. Jaha, sån där... ja, sånt. Oj, oj, oj. Jag hittar svamp med. Åh, helvete. Det där var inte kul. Det var en creeper bakom en sten. Oj, oj. Högg bort stenen så dök han upp. Här har vi typ 8 iron minst. Kan jag ju se direkt. Oj, nu har jag hittat svamp av båda sorterna. Det var ju bra. Ja, det är det. Kan man göra soppa. Mm. Soppa. Jag har 13 seeds också. Nu. Kan göra en större farm. Nu. Nu har jag 16 järn. Kan vi göra saxar? Eller sax. Nu har jag 21 sån där. Men vart tog fåren av väg? När ser jag kor också? Höjra kor. Men de var inte här nyss. Nej. Ifrån. Ja, det är nog såna där hemliga kossor. Ja. De är hemliga agenter som sitter och spionerar på dig. Precis. Arkivex och sånt. Ja. Han har också 16 iron. Kan man göra sax. Jag kanske ska börja ge mig tillbaka. Ja, jag kommer dit med... Ja. En sax. En sax. Vart 17 är du då? Ja, hemma. Jaha. Inte du det? Jag är på väg. Mm. Mat. Tillbaka också. Ja, det hoppas jag. Men jag brukar ha rätt så bra lokalsinne faktiskt. Ja, det har inte jag. Nej. Och det är det koordinater är till för. Ja, precis. Jag tror jag borde komma hem om jag går rakt här. Men kan det inte sluta regna? Hur? Så här mycket ska det inte regna i ett spel. Nej. Det går det aldrig. Svamp. Fanns det får i träsket eller? Vad sa du nu? Får i träsket eller vart var? Ja, där ser jag dig. Hell! Hej, hej. Ja, om du går, ja vad blir det? Sydöst härifrån så hittar jag några får. Då ger jag mig iväg då. Eller ett får såg jag i alla fall. Ja, det räcker. Men jag kan hänga på och visa. Ja, där är du. Hej, hej. Undrar om man ska ta med sig några wines. Man vet aldrig när man vill ha det. Precis. Fint att dekorera med. Ja. Där är det två. Där är han. Ta han. Jag ska ta han. Det är 3, 4. Oj, då kan vi göra en säng. Eller 2. Ja. Sockerrör också, det behöver vi. Nu så, 8 ull. En till att göra 3 sängar. Fantastiskt. Men då får vi nog bygga ut huset. Vi får nog inte plats med det. Vi har nog inte plats för en säng. Nej. Får bygga en våning till. Ja. En sovvåning. Fan, Hallis skulle varit här. Han kan bygga hus. Ja. Det är inte min specialitet. Ja. Det är väl inte så svårt. Jo då. Som han bygger det. Ja, han bygger fint. Ja.
har jag massor. Oj, här hittar jag en liten grotta som det lyser i. Alltså? Nej. Det var väl ändå underligt. Det var lava. Oj, oj, oj. Det vågar inte jag gå ner. Åh, det är iron här. Har du? Ja. Springer bara förbi det här. Förlåt. Fin iron. Färskt iron. Direkt från berget. Här. Det är sånt. Jag vågar inte hoppa ner där. Jag har för mycket värdesaker på mig. Det har jag med. Men... Där var det järn. Helt crazy. Vad seg. Seg lavan var idag. Ja. Ja, herregud. Det är ju jättestort rum där nere. Ja, det är det. Som ser läskigt ut. Läskigt rum är bra rum. Nu tog facklorna slut och jag har ingen kol på mig. Och ingen mat har jag heller. Och mat har jag. Oj, nu blir det mörkt. Shit, jag ser inte ett skit. Gör du inte? Nej. Det gör jag. Där ser jag dig. Ja, du ser mig. Ja. Så ljus och fin så. Du får guida mig hem, för nu försvann du igen. Jaha, jag gick bakom dig. Jag ringde dig på dörren, vänta lite. Hej igen. Hej, hej. Det var jultidningsnissar. Jaha, såna nissar. Ja. Ja, du ser mig. Ja, jag ser dig. Hitta ska vi. Jag vet inte vilken grafikinställning jag har på, känner jag nu. Det kanske har den här Moody. Det brukar väl inte se så bra ut på YouTube, har jag hört. Jag får väl gå in och titta där då. Vart har vi det här video? Men Bright hade jag ju för 17. Det har jag med, men jag kan se det här. Har du mörk skärm då, eller? Ja, jag köpte min TV alltså. Aha. Men jag ser inte vart jag hoppar eller någonting nu. Ja, det här är ju lite av... Zombie. Jag ser ljuset, Jonathan. Ta ljuset. Ta det. Nu är det natt också. Vad läskigt. En spindel, en spindel, en spindel bakom dig. Bakom dig. Och en zombie också. Zombie är lika med mat. Jag springer hem. Nu har en creeper efter mig också. En creeper. Kom ni, creeper. Oj, det var en spindel som gömde sig bakom träet. Då ska vi se. Hade vi... Ja, vi har gjort 16 järn. Mm, jag har 13 till. Ligger den här också? I kistan. Här har vi mat. Vi borde nästan göra en hopper till matsugnen. Mm. Och så borde vi... Just det, utöka huset. Ja. Frågan är, ska man en till våning, ska man inte göra det större? Hela huset? Jo, det är väl lika bra. Det tycker jag. Vi bygger bort mot farmen till. Liksom. Nu har man ju fått lite kobbel. Jag sätter lite, eller du kanske gjorde. Jag tänkte laga lite mat. Ja. Just det. Just det, sängar. Det får vi göra snart. Oj, min pick kommer paja när som helst. Oh, det är... Ja, det är bra. Sån här. Så det är så här man utvidgar. Kvalitetsbygge. Ja, då. Oj. Ja.
Zombie. Han badar. Det känns väl ändå dumt. Ja. Fast vattnet är väl skönast på natten. Ja, men han är väl noggrann med sin hygien. Ja, det är klart. Ska man ju jag simmar lite jag med nu. Mm, så blir det ren och fin. Ja. Han droppade ju ändå XP och kött. Det är två plankor. Oh, här är ju flera. Flera skletta fastna i en grop eller pöl här. Härligt. Ja. Särskilt när de skjuter på spindeln också. Eller oj, råkar jag träffa. Jag bygger snett. Va? Ah, hur kan man bygga snett? Nej, jag satt fel bara. Crazy. Får du göra så här då? Nu får jag ta sönder ett av dina fönster här bara. Ja, det får du göra. Klirr! Klirr? Låter det klirr när ett fönster går sönder? Ja. No, min pick. Men du hade några flera fönster. Ja. Fem. Här är en bra förstoring. Ja. Det är vackert. Ja. Nu tog fönstren slut tydligen. Ja, och det hänger sand. Ja, det fixar jag. You can do it. En, två, tre. Eller, okej, jag lägger här i lådan. Så har vi pinnar där. Lite pinnar. Men ugnarna kanske vi ska flytta lite på. Ja, det lär man göra. De såg lite suspekta ut där de står just. Suspekta? Ja. Vilket lustigt ord. Ja, eller hur? Har vi några vanliga brädor? Det beror på vad du... Jaha, du menar ek? Ja. Vanliga. Säg inte vanliga. Det heter ek. Eller... Jag är så van när man använder word, eller word edit eller vad heter det. Då skriver man regular. Aha. På dem. Så kan det vara. Det är en zombie utanför dörren här tror jag. Vad vill han då? Vi har ju köpt jultidningar redan. Det blir snart dag. Hurray! Nej, det gillar vi. Oj. Oh, hej. Oj, det var hål i golvet. Va? Det var inte bra. Får vi ringa? Hur ska sängarna stå då? Men hade vi inga mer sådana trän? Det var ju dumt. Lite sådär hade jag, nästan. Trippelsäng. Ja. Och kanske ska ta och sova igen då innan det blir... Nej, det hade redan hunnit. Måste ju zombierna här ute brinna. Vart är de? Ah, det kommer zombie! Jag försökte döda med yxan också. Det var ju bra. Ja, men yxa är ju bättre än pickaxe och spade så. Ja, bättre än inget. Så jag hade ju tyvärr. Ja, det är. Men nu kommer ju sängarna ramla bort ändå. Jaha. Förstår du är säker? Tydligen. Den. Ja, det var ursäkta. Det blev ett litet avbrott där. Min dator vill inte vara med riktigt som den ska. Men nu är vi här igen. Tjoho. Ja, ja. Nu bygger vi golv. Så det skriker om det. Golvläggare. Ja. Vad fint det blir.
så ställer vi väl den där då. Ja, det blir bra så. Du hade inte gjort fönster. Nej, men det fanns sand där nu. Ja, jag hämtade ju. Det finns 3 glasblock. Ja, det är bra. Och hur ser det ut för farmen då? Ja, just det. Det finns massa... vad heter det? Seeds. Just det, fanns det kor här någonstans? Det vet jag inte. Tänkte om man kan fånga dem. Och börja skörda. Eller, vad heter det? Skörda kor. Ja, skörda kor, ja. Det låter gott. Ja. Oj, vad mycket det blir. Absolut. Oj, nu spårar jag ju här. Jag har en kvar ju. En kvar. Jag tänkte kasta in den till dig. Ja. Tog du den? Ja, jag fick den, ja. Tror jag. Ja, det fick jag. Vad bra, vad bra. Ja, men det ser ju riktigt sött ut. Det saknas 2 rutor, men... Gör det? Ja, eller en menar jag. Ja, det gör det. Shame on you. Ja, shame on me. Sen måste vi ju ha... underdörren här. Ja, just det, den. Vi skulle ju kunna göra några torches, men vi har ju ingen... Hej igen! Nu har det blivit en liten kul grej. Hårddiskplatsen tog ju slut. Så nu är vi igång. Vi har ju byggt lite på huset här. Vi hade en liten creeper-incident här nyss. Ja. Så vi fick laga och så byggde vi en fin dörr här. Annars har det nog inte hänt så mycket. Nej, mina lite. Inga nya upptäckter direkt. Nej. Till redstone. Ja. Precis. Alltså fan vad en blommor du har kört in här. Ja, jag vet. Behöver vi så många? Nej, men det är sånt som... Vi skulle kunna göra några mer kistor annars och sortera upp lite grejer. Ja. Det är alltid det. Lite plankor då. Skövla skog, skövla skog. Det är alltid kul att skövla en skog. Ja. Speciellt om det bor massa utrotningshotade djur där. Ja, då är det extra roligt. Ja. Ja, bara jaga bort dem. De fina djuren får bo i någon annan skog. I en bur. I en bur, ja. På en djurpark. Ja, så snälla ska vi väl inte vara. Nej. Ja. 3 kistor. Hur sorterar vi det här då? Ja, ingen aning. Ska vi ha byggmaterial och sånt skit i den första här? Det kan vi ha. Så kan vi ha... inte vet jag. Mat och sånt. Växter och sånt. I... Ja, växter vet jag att du vill fylla med. Här går undan. Ja, precis. Jag kan göra några skyltar. Skyltar. Ja. Skyltare. Oj. Så. Oj, ja just det. Smart, ja. Jag tänkte att man gjorde en skylt i taget, men man gör ju flera.
Man gör tre i taget. Man gör nio. Nio skyltar. Vad ska man skriva då? Oj. Byggmaterial kanske. Ja. En. Vad är det här borta? Ingenting. Så diverse grejer. Diverse grejer ska det vara i tredje här. Eller vi kan ha så här vapen och tools och såna grejer. Det vi kan göra, det är ju såna här trap chest. Då kan man ju ha en här emellan. Två vanliga också. Mm, ja just det. Det kan man ju göra. Spade hade jag där. Lite tons och vapen och sånt där skit. Gör så här. Kan ta allt sånt här som mobs droppar har sig. Allt naturligt material. Naturligt. Ja, för... Var det här naturligt? Nej. Ja, typ. Ja. Minecraft är jättenaturligt. Ja, eller hur? Oj, vad mycket... iron vi har nu. Nu. Crap chest. Vad ska man lägga i den då? Jag vet olika slags sån här mineraler som det så fint heter. Ja, det gör det. Gunpowder, det är en mineral. Ja, det kanske inte är. Whatever. Pumpkin är faktiskt naturligt. Ja, det gör det. Gud, vad fint! Ja, jag hugger lite trä. Mm. Hugga trä. Det är ju kväll också. Så fin solnedgången är. Ja, så romantiskt. Ja. Får jag hålla dig i handen? Om du kommer hit så. Oh. Det lät gay. Det gjorde det absolut. Ja. Inte för att jag har något emot gays. Eller säger man så? Gays. Gejar. Gejar. Det är bra plural av ordet gej. Mm. Gejar. Gejarna. Det är lätt nästan. Ja, men man säger ju bögarna. Då borde man säga gejarna. Ja, det borde man. Enligt logikens alla regler. Ja, men nu spelar vi Minecraft. Det går emot logikens alla regler. Fysikens alla regler. Ja, det är med. Oj, vad mycket trä vi har. Oj. Oh, what's ja, massa. Men ja, ska vi kanske säga så för idag. Så får vi se om vi lyckas hitta den där Hallis någon gång. Om han vill vara med. Oj. Ja, han bara lämnar oss. Nu har vi faktiskt en säng här till honom. Eller hur? Ja. Vilken av dem hans? Det blir väl den närmaste dörren. Aha, du tog mitten. Ja. Dumma Hallis. Tjänar ingen säng. Han kommer sova på golvet.
Ja, en bur. Han får bygga en liten bur åt honom, en säng. En liten snarare mobbspånare för han sover. Ska det kul att sätta in en hallis där? Så fan vad snurrar. Naturliga fenomen. Ja, jag ansåg att det var ett bra namn på kistan. Ja, det låter bra det. Det låter väl naturligt. Ja. Ja, men då trycker jag på avbryt här nu. Så ja. Gilla och dela och vad säger man? Prenumerera och spy på golvet. Och säg till era vänner att det här var det bästa ni har sett. Ja, precis. Ja, men vi säger så. Hej då! Hej då!